Välkomna till en helt ny video på min kanal. Det är dåligt ljus igen. Det här är en hängmattevideo. Hängmattevideo med min kompis Elio som ska sova över hos mig. Ni sov i förra hängmattevideon. Jag vill sitta där uppe. Före, men jag ska ta min skola först. Nej, jag tror jag vill sitta. Vi tar av skorna fast det är 4 grader snö. Ja. Jag kan bevisa att det är snö ute ifall det inte tror på oss. Jag kan bevisa att det är snö ute. Aj, jag ska bevisa det. Jag ska bara bevisa det. Om tofflarna. Bevis. Så vi är ute där i slutspartan. Ja. Jag kan se för att få en bättre bild. Ställ den här. Ja. Det blir en bra bild, va? Det är där bra. Där går en bra bild, va? Känner du blött problem? Känner du blött problem? Ja, du. Jag är uppe. Shit alltså. Look it. Jag sitter ju här och bara säger, chilla. Fan. Du är på, va? Det är ditt problem. Jag vill ju faktiskt sätta mig och ta en lugn. Ja, men varför? Svär det, Elias. Ja, det är lugnt. Wow! Jag råkar säga fan. Aj, det var en spärsa! Alltså, shit! Kan jag sätta mig först? Ja, det är platt! Sätt dig! Och jag håller dig i mig. Har du sett dig där? Ta fram fötterna. Wow. Oh, ja! Jag ler att de gick så här! Det är bra! Det går bra! Oh, men fan, den här backen! Kolla på det här, Anton! Oh, kolla på det här, Anton! Ja! Ser du där min näsa, eller? Kolla! Jag nuddar till min backen! Jag vet inte om jag sitter på den. Lyssna, vilka sånger, alltså jag lovar, jag kommer att race-skita så. Jag kommer att race-skita med lekstugan. Lekstugan? Vad är det för den? Det är så jävla blått. Du gör ju så jag har slått i ryggen en gång till mig. Vi har bevis på det här då. Nej, jag har inte sånt. Såg du inte först när jag hängde och slog ryggen rätt i marken? Fan, du stod ju stitta. Om skorna här. Jag ska chilla. Ta det bara. Oh. Sluta. Ja, kan vi byta sida för jag är bäst på den sen. Good day. Wow, jag ska upp. Are you mad? Are you? This is number 4. Wow. Jag checkar. Vilken jävla skit. Vilken jävla skit. Wow! Rolig. Shit, det var också. Kan du inte öppna datorn och sätta den här? Vad snäck. Kastar du den? Vänta, det
är plusgrader ute. Jag skulle göra en grej bara. Vad ska du göra? Lägga snö över hela datorn. Ska du? Nej, inte mig! Inte mig! Datorn går ju sönder, det blir vatten. Det blir vattentoppen! Det blir vatten i datorn. Skärmen gör det, det är bara att det inte kommer in. Jag har ju skydd. Snyggt! Jag sitter som Alex och bara, kolla, jag satt så här på den där duken och sen när jag faller bara. Vad heter det här när man sitter så? Meditation. Man mediterar. Vad betyder det? Jag vet inte. Man blir ett med universum. Jag tror videon blir alldeles stor nu väl. Så stäng av videon. Varför? Men det ska man göra det som final. Tack för att ni har kollat och gillat på mig. Ifall ni inte har gjort det så hörs vi i nästa video. Hejdå! Fuck you!